Kommer ni ihåg det här leendet? Paketet från Destin har kommit och jag är jätteglad. Jag beställde för typ 12 eller 13 dagar sedan och det har kommit och jag är jätteglad. Jag har öppnat paketet men inte mina grejer. Så jag vet inte alls hur de ser ut. Jag vet inte hur de ser ut som att jag beställde, men jag vet inte hur de är, förstår ni. Och jag har laddat min kamera och försökt att hålla mig och inte öppna dem och det har gått bra. Men ja! Det är från Kina och det är ganska viktigt och bra om man vet hur det är när man beställer utanför landet. För att det är inte lika enkelt att returnera och reklamera och allt det där. Dessing är en sida som har jättemycket saker. Alltså allt från smink till kläder, väskor, skor. För väldigt, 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 väldigt billigt pris. Och frakten, jag kan inte säga vad det är för frakt. Som att det ändras beroende på hur mycket du köper och vikten. Så att om du köper, till exempel jag beställde häromdagen kjolar därifrån. Och kjolen, den vägde typ 200 gram. Och då var frakten 22 kronor. Men om kjolen skulle vara typ 1000 gram, säger vi till exempel. Då skulle frakten ha ändrats, förstår ni. Så det beror ju på också vad man köper. När ni ska beställa och ska klicka dit, alltså klicka på varan och lägga den i varukorgen, var noga med storleken. För att om det är så att i den här tröjan är du X-large, för deras storlekar är ganska små, så man måste välja typ X-large beroende på om man är typ smal eller medium och så. Men alla tröjor, lyssna på mig noga, alla kläder har olika storlekar. Så i den här kanske är du X-large, men i en annan är du small, förstår ni? Så ni måste vara väldigt noga och kolla storlek och så. Okej? Okay? Jag är jätteglad och längtar verkligen. Och just det, det som är bra med frakten, det är att du bestämmer om du ska ta 12 dagar eller 3. För att du bestämmer, alltså frakten endast beroende på hur lång tid det ska ta för alltså grejen att komma. Så att om du vet att det ska komma efter 3-4 dagar, då betalar du, alltså då är frakten dyrare. Men billigaste frakten, det är när du väljer att det ska komma om typ 2 veckor. Det var en gång jag fyllde i att det skulle komma om 2 veckor, men det kom efter typ max en vecka. Så det är ju... Det beror på. Jag beställde 5 saker och Nancy beställde också med mig. Jag kan börja med den här cardigan. Jag har jättelänge velat beställa den. Alltså sen första gången jag gick in på Dressing så har jag velat beställa den. Men jag vet inte varför jag inte har gjort det. Men här är cardigan. Jag tror det här är det billigaste. Den kostar kanske 22 kronor. Tyget är jätteskönt. Det är inte så här jättemjukt, men inte heller hårt, förstår ni? Alltså det är vanligt liksom. Känns lite stift, men ändå ganska bra. Jag vet inte om ni ser, men... Ja. Jag vet inte om ni ser, men... Den ser ganska blå ut i kameran. Den är inte blå. Den är blågrön. Alltså det är sån här petrol heter det. Och ja. Någonting jag inte gillar det här nere. Om ni ser. Den sticker ut. Den är inte rak så, utan den är så. Jag vet inte. Andra grejen jag beställde, och det var första gången jag beställde byxor eller så. Jag har beställt typ som haremsbyxor och jag hoppas, bokstavligen hoppas att de är bra för det. Det är exakt såna här jag vill ha. Det var vad jag såg. Jag gillar tyget. Men ja, det är, alltså på bilden ser det ju ganska bra ut och det är såna jag vill ha. Tyget, det skiner lite, jag vet inte om ni ser det, men... Whatsoever. Men det är inte så mjukt, utan det känns så här. Det känns lite som, ni vet, så här katts tunga, så fast mjukare. Förstår ni? Men det är inte oskönt liksom, det är byxor, det ska inte vara direkt så här superduper mjuka. Det är ingen, det är inte så att det är pyjamas. Så ser de ut framifrån. Och bak är det fickor. Om man ser. Ser ni? Och storleken är så bra. Det verkar inte vara så att det är tight eller så.
Och längden är bra. Jag kan visa er. Jag vet inte om man ser, men... Ser man? Men... Här är det ju de bra, de är inte så tajt eller så. Och där nere är de bra, längden är perfekt. Ett tips med de här byxorna, som jag har på mig nu. Om du vill ha dem tajt, så ta den storleken som det står att du ska ha. Men om du har sjal som mig och vill att de ska vara lite mer pösiga, så ta en extra stor storlek, för det är... Det ska vara haremsbyxor, så de kan inte bli för stora, förstår ni? Ja. Men annars, de är snygga och de är fina och det är bra. Det verkar vara ganska bra kvalitet och längden är perfekt och så. Tredje grejen som jag är väldigt exalterad över, men alltså... Eller vänta lite. Det kanske var så. Jag måste gå och kolla, vänta. Det visade sig att jag hade fel. Det där är det. Det är som på bilden, men jag bryr mig inte. Jo, nu minns jag. Jag tror jag visste att det var så här. För att jag tänkte att jag har ju... Vi har en kjol som är tight och en kjol som är så här bred, som är gråa. Båda är gråa. Så jag tänkte att det blir snyggt med ärmen, förstår ni? Jag gillar inte att ha på mig en grå kjol med en grå tröja. Men om man har bara ärmen som är grå, då tänker man inte på om det är stor skillnad med färgen. Men den här typ samma färg som kjolen. Och ja, framifrån är den bara vanlig. Och sen har vi ärmen som är så. Men bakifrån så står det New York football. Den näst sista saken är... Åh nej. Du har kommit rosa färg på den. Are you kidding me? Det är rosa färg överallt. Jaha, nej, det var ingen rosa färg. Det var gam bara. Jag fick panik. Oj, vad mjuk och skön. Jag vet inte om man ser, men den är jätte mjuk och skön. Åh, den här har faktiskt varit jätte. Alltså alla har gett den 5 av 5 stjärnor. Och jag förstår varför. Den är jättemjuk och skön. Och jättefint stickad, får jag säga. Den är exakt som på bilden. Den här rekommenderar jag verkligen. Eller alltså, jag kan inte rekommendera någonting förrän jag har testat det och använt det ett tag. För att vem vet, den kanske förstörs dagen efter. Men så som jag ser hittills, den verkar vara verkligen... Alltså verkligen, den kostar typ kanske 30 tror jag. Men den är typ som 150-200. Förstår ni? Men den är som sagt bara beige. Lite stickad, lite modell här och där. Ja, och storleken verkar vara perfekt. Den här har jag tänkt, wow, det kommer bli så snyggt. Jag har två jeans som är så stora, som inte ser former. Alltså båda av dem har typ såhär stygnen. Det är typ beige, orange, sånt där. Så jag tror det blir ganska snyggt med de här. Och jeans och beige, det är assnyggt tycker jag. Nu till sista saken som jag verkligen har längtat till. Det är den här vinröda. Som ni märker, det är, alltså det här är typ vinröd lila. Den jag har på mig, den här är vinröd. Så man ser skillnad. Jag ska säga. Den verkar, alltså på bilden, den är asfin. Den har också fått ganska mycket bra betyg. Ganska mycket bra. Alltså ganska bra betyg. Så jag hoppas att det är så. Hoppas den inte är genomskinlig. Nej, där är den. Lite. Ser ni där, man ser. Man ser liksom min hud. Så jag måste nu ha på mig en tjock, eller alltså såhär polotröja under. Men det var jättesöt och stor. Jag läste att det var folk som sa att den var stor, men den är one size, så man kan inte ta en storlek mindre. Men jag hoppas att det passar ändå. Alltså att det kanske är en fördel att den är lite stor. Men grejen är, kolla här nerifrån. Ska vi se. Först är den stickad här framme. Från, nu ser den jätteröd ut i kameran, men den är vinröd. Så här är det typ peplum här nere. Så den är jättesöt. Där har vi grejerna. Nancy har som sagt beställt också grejer. Hon har typ beställt 2 väskor, en tröja och 2 så här. Jag kan visa er, jag tror inte hon säger någonting. Jag kommer inte öppna något, utan bara visa
Eftersom att jag ville också ha en sån här. Så det var ju bra att hon köpte. Nu vet jag hur de ser ut och så. Hon köpte sån här phone case. Som också är plånbok. Ser ni? Den är ganska bred så man kan stoppa i telefonen och just den är mynt här i, vilket är snyggt. Ibland i skolan så behöver man inte sina datorer, men jag behöver ändå ha med mig typ min mobil och som sagt såklart och vad heter det, tågkort och matkort och så. Så då måste jag ta på mig en så här värsta jackan för att få plats med allting. Så då är det bra att man har med sig bara sån där plånbok och man kan lägga i kort och man kan lägga i sin mobil och kanske typ något lepsil, så den är ganska stor inuti, förstår ni? Och vissa saker som man ser på Dressling finns på eBay, men varför jag beställer från Dressling istället för eBay, det är för att det är mer säkert. eBay ibland det kan ta, min syster hon beställde så här en klänning till ett bröllop hon skulle på för augusti. Eller det var i augusti, men i mitten av augusti eller tidigare till och med. Och det har fortfarande inte kommit än och nu är vi i slutet av oktober. Så det är inte alltid säkert till eBay. Även om de får typ 100% positivt så kan det ibland dröja eller att de inte skickar alls. Men Dressling, det är liksom en sida som alla typ beställer från och det är ganska säkert. Och det som är bra det är att man kan spåra sitt paket. Så om du går in så kan du se, ja men nu har de skickat det eller nu så packar de in det, förstår ni? Hoppas ni gillar den här videon, för hundra gånger säger jag det. Och ha en jättebra dag så hörs vi. Ni ser nog ingenting men jag har på mig de här harumsbyxorna. Det här var med sjal så ni vet. Och med tröjan som jag älskar och det vart jättesnyggt.